Hej och välkomna till Komenist-TV. Hej allihopa, välkomna till Komenist-TV. Hoppas ni har det bra idag. Jag ska se till att ni ser någonting som vanligtvis. Det kommer bli att vi börjar på Twitter. För er del. Vi ser. 10 månader Anna. Fint. Hur känns det? Vänta på pommes. Låter underbart. Befredel. 24 månader. Har det varit 2 år? Jesus fucking Christ, dude. Egen praktik. Hoppas du också har det bra. Jävla tiden när man går. Ja, jag vet. Det är städdag. Hur bra är det? Varför har ni valt att ha städdag på torsdagen? Är det så att ni är hype inför helgen och allting är städat och klart? Eller är det någon weird kink? Jag städade lite igår. Jag dammsög igår, ska vi säga. Inte här, utan där. Jag ser det just nu. Ja. Otroligt händelserik vecka har vi haft. A-traktorer ska få höjd åldersgräns enligt EU. Jag är för att vi tar bort A-traktorer överhuvudtaget från vägarna. Jag hatar dem. Avskyr dem. Ytterligare en vecka av att inte gå med i NATO, stämmer. Jag är för. Jag skulle säga så här. Jag är för att ungdomarna åker oskyddade. Så istället för en A-traktor, ta en moppe så att du kan bli ihjälkörd som en riktig ungdom. Jag tar inte det här med att du ska sitta i en bil. Vad är det för trams? Dagens A-traktorer är för övrigt trams. Det här är ingen typisk A-traktor idag, by the way. Ja, just det. Vi ska ta upp det här också. Det här är ingen typisk A-traktor idag. Jag ser... det är vanligare med typ en V90. Med en V90 eller någonting. Folk lever kvar i den här idén att A-traktorer... Jag vet inte när reglerna för A-traktorer löstes upp i Sverige. Men någon gång har det hänt. Med tanke på modellerna vi ser. Man behöver ju inte modifiera någonting idag. Förutom att man behöver gå in i datan och trycka lite.
Ännu en människa i krev denna gång från Vänsterpartiet ska vi komma ihåg. Vilket är olyckligt. Jag har dock sett att vänstern har svarat tillbaks på det. Så att det är skönt att se det. Och mer, jag kollar på jättemycket Hasanavi i veckan. Och finns inte så mycket där. Jag har inte så mycket lust att visa hans reaktioner och att jag reagerar på hans reaktioner. Men då var det kul. Det har varit en bra vecka där. Hasanavi är en bra kanal om ni vill följa bra grejer. I alla fall. Förslaget innebär ett B1-kort. Emma Andreas, tack för dina 100 cheers. Jag vet inte när man får upptrissningståg. Faktiskt. Alltså jävla... Har en sån jävla lårkaka. Men tack vare att jag inte är tjej. Och 2 inte kan visa röven på YouTube. Så ni kan inte se. Jag har jordens jävla blåmärke. Som jag squirmar lite när jag rör mig. Så det är fine. Dör bara inombords. Ni behöver inte oroa er. Jag ska plocka lite katthår från mina byxor. Så. Grejen är att varje gång jag får hype train så är det alltid resubs. Så brukar det hända så mycket. Jag har ingenting planerat för resubs. Jag har ingen bra karaoke eller någonting. Jag har bara en ostämd gitarr bakom mig. Jag kan inte göra så mycket med den. Men jag tänkte vi kan lika gärna ta det nu direkt att över 100 människor har dödats i Gaza idag. Över 100 palestinier har blivit beskjutna av israeliska IDF och har avlidit. Det är fler skadade givetvis, runt 700 läste jag. Dessa personer var på någon form av kö till förnödenheter och blev beskjutna av den israeliska armén som var de som övervakade hela den här överlåtandet av förnödenheter. Så att ja, det är en grej som har hänt. Israel försöker försvara det här med att att palestinierna stormade matkonvojerna. Jag väljer att tro att det tar ungefär 14 dagar innan vi vet den hela sanningen. För grejen är att EF har ungefär den från lögn till sanning är att första dagen så nekar de allting och sen 14 dagen så säger de vi kommer göra det igen. Motherfuckers. Och så är det liksom en cykel som pågår. Det var ungefär samma sak som vi skulle aldrig bomba ett sjukhus och sen nu finns det knappt några sjukhus kvar. Ni vet den grejen. Så där vill jag ändå röra vid också att det har skett. Många kallar det kaos. Jag kallar det för massaker. Ni vet, potato antar jag. Fast det är inte potato. Det är folkmord. Vi vet det här. Den här kanalen vet om det här. Oj, det här ska vi prata om. Wow, det här var intressant.
Sådär, då har jag där uppe också. Vi har inte sett hur många här just nu. Vi har precis börjat. Annat i nyhetssvepet. Amanda Lind kommer ställa upp som språkrör för Miljöpartiet. Så att hon har varit kulturminister förr. Högern gillar att göra haschskämt om henne för att hon har dreads. Det är typ det. Jätteroliga. Högern är alltid helt fantastiskt roliga människor. Det är en grupp av människor som kan humor och som vet hur man gör satir om saker och ting. Men det finns utmanare i Miljöpartiet. Janine Alm Eriksson och Annika Hirvonen är utmanare i Miljöpartiet. Jag tror att Miljöpartiet hade gjort så bra när man hade haft 2 sådana här kvinnliga språkrör och så bara kört med det. Men det verkar inte vara som att det kommer ske. Hej. Och kommer gå in på det här lite mer närmare språkrörsvalet. Vilka de här kandidaterna är och vad de vill. Det är inte jätteintressant idag, just nu. Hej Shadley. Det är jättesvårt att ersätta Märta när det gäller att jiddra i direktsändning. Gud vad hon är duktig på det. Shadley, på tal om det här, jag hittade en grej om Dumpen. Vem ska bli ett nytt sugrör? Jag kan vara ditt sugrör, baby. Ja, hallå. Ja, det vaknade du till. Och mina favoriter, Patrik och Sara. Ja, de är så duktiga. De kan lika gärna gå in på det här nu. Så ETC har ju länge följt Dumpen. Det vet vi. Kristoffer Röstlund har varit tongivande i det. Och han är ju även med i den här artikeln givetvis. Vänta, jag måste logga in. Röstlund är ju någon som har varit efter Dumpen länge. Och Dumpen åker på turné. Första stoppet för Sara Nilsson och Patrik Sjöberg är i Piteå, där de bland annat ska träffa hålla en särskild föreläsning för barn om grooming. Det 2 dagar långa besöket i Piteå arrangeras av S-märkta studieförbundet ABF i samarbete med 2 kvinnor som döms för grovt förtal i samband med uthängning. Va?
Okej, jag tänker därför fortsätta. Är det SSU-arna bakom fler? Jag vet inte om det är det. Vi läser vidare. What the fuck? Vi vet att det är kontroversiellt, men vårt uppdrag är att skapa debatt. Vi värnar också om barns säkerhet, säger den lokala ABF-chefen Stefan Andersson. Okay. Sajten och aktiebolaget Dumpen har på 3 år hängt ut närmare 400 män som sökt sex med barn. Minst 4 självmord kan kopplas till pedofiljägarna. Så startades av den forne sportlegendaren Patrik Sjöberg och Sara Nilsson som är ansvarig utgivare. Bla bla. Konceptet är att man på internet utger sig för att vara barn. Möte bestäms med männen som då konfronteras, filmas och publiceras. Nu ska Sjöberg och Nilsson turnera Sverige runt och föreläsa för vuxna och barn. Dumpen on Tour Junior riktar sig till unga från 11 år och har premiär i Piteå i mitten av mars. Kom igen. Finns det någon från Piteå som kan spela in det här om mig? Jag ger er någonting. Båtar, godisar. Allt ekonomiskt överskott från arrangemangen går in i Dumpen Media Group AB. Bakom Dumpens 2 föreläsningar i Piteå står 2 systrar som 2022 dömdes för grovt förtal. Detta efter att de 2020 tapetserat staden med över 200 affischer föreställande en man som anklagas för att vara kvinnomisshandlare. Affischerna med namn, bild och personnummer sattes bland annat upp i närheten av mannens barns skola. Efter att hovrätten fastställt domen mot kvinnornas nekande gick en av systrarna ut i media och erkände att hon blåljugit i sina förhör. På ABF i Piteå är Stefan Andersson chef för verksamheten. ABF går inte in med några pengar i arrangemanget men hjälper till med arbete kring till exempel biljettförsäljningen. Han säger att det är svårt att uppskatta hur många som kommer, men salen tar 450 personer. Andersson berättar varför de valt att samarbeta med pedofiljägarna Dumpen. Vi har resonerat mycket kring det. Vi är medvetna om att det är kontroversiellt. Samtidigt ska vi sticka ut och skapa debatt. Så vi är inte rädda för att gå in i det här. Det får skapa debatt helt enkelt. Vi värnar också om barns säkerhet. What the fuck? Så ABFs uppdrag är att skapa debatt. Ja, absolut. Ja, exakt, Shelley. Det är 4 bekräftade självmord kopplade till Dumpen. Har ni åsikter om det? Ja, det är fruktansvärt. Det innefattar den delen att det är kontroversiellt. Så är det ju. De 2 kvinnorna som arrangerar är dömda för grovt förtal. Vi är absolut medvetna om det. De har fått sona för sitt brott, så att det förändrar inte saken i sig. Nej. Ja, okej. De går vidare här. ABF är inte involverade i juniorarrangemanget. Barnföreställningen sker i en annan kommunal kulturlokal där Mattias Lundberg är samordnare. Han vill vara försiktig med att uttala sig då han precis fått in bokningen och vet väldigt lite. Det är svårt att gå in och neka en bokning av kommunens lokaler om det inte finns konkreta skäl. Personliga åsikter kan inte avgöra. Okej, det är mycket mer rimligt. Jag håller mycket med om att kommunens lokaler kanske inte kan neka att Dumpen får boka. Volmer, 21 månader. Fan vad länge vissa av er har varit prenumererade på den här lilla dumma kanalen. Dumpen går on tour, som vi vet. Du kan vara kontroversiell. Det är skitsamma om du gör fel. Det går bara uppåt. Det är skitsamma. Gör du rätt för det men gör rätt fel, då går det neråt. Men om du gör många fel hela tiden, så går det uppåt.
Ehm, ja, till lite andra nyheter. Dumpen är som det är. Vi tycker inte om Dumpen i den här kanalen av förklarliga skäl. Så vi tycker inte heller om Irene Svenonius. Så den här haggan avgår. Vilket man först tänker är en bra grej. Men det är inte en bra grej. För att hennes nya jobb är överdirektör på Statens fastighetsverk. Och jag vet att Shadley kommer älska det. Grejen med Statens fastighetsverk är att de har som verksamhet då att bevara en hel del statliga byggnader som är i statens ägo. En del av dem är historiska byggnader. Exempelvis Vadstena slott är ett utav dem. Ja, och vissa utav våra museer går under Statens fastighetsverk. Om man inte känner till vad Svenonius har gjort så är det så här. Det hon har gjort borde vara brottsligt. Hon har förgjort Stockholms region Stockholm. Jakob, tjena. Välkommen. Svenonius har förgjort region Stockholm. Finns ingenting kvar. Det nya vänsterstyret i Stockholm jobbar hårt för att försöka köpa tillbaka det hon har sålt ut. Vadstena slott, du menar före detta Vadstena slott och kommande Vadstena gator, kök och vandrarhem. Ja, precis. Japp. Riksarkivet håller just nu till i Vadstena slott, men jag antar att de kan flytta på sig. Det är väl inga problem, antar jag. Hej gubben. Ja, jag minns det. Väldigt mycket. Hon har gjort så mycket skada på region Stockholm att rubrikens första hälft har något. Ja, jag vet, man blir glad. Fikan. Man blir glad. Man blev glad. Tills man insåg att hon ska ha hand om Statens fastighetsverk. Jag gillar inte det alls. Jesus. Det är lite... Det är typ... Det är värre att få in Svenonius att styra över ens fastighetsverk än vad det var för katolikerna att få in Vasa som kung. Och det säger ändå något, tänker jag. Och jag förstår fortfarande inte hur hon inte är kriminell. Jag kommer ihåg när hon sa att hon var så stolt över att Region Stockholm hade gjort en vinst på miljarder.
Nej, jag ska inte dra det så långt. Inte riktigt så långt. Ja, hon kommer bli ett eget blodbad. Gud, och hennes man kommer att handla om alla affärerna. Hon nekade att bli förbipassad som landshövding. Och det förstår jag ju när man kan få chansen att förgöra Fastighetsverket. Finns ju pengar att tjäna. Hon är ett sånt monster. Jag förstår inte hur någon människa kan tycka om henne. Alltså. Det är liksom, hur är någon gift med det? Hur har den här människan barn? Förlåt, jag har en jättestörande nagelflärp. Den där fin biten. Jag hoppas också det här var med. Alltså, för någon måste sätta stopp för henne. Nej, fikon, jag håller med. Ja, egenpräktigt. Det är definitivt ett bevis för att meritokrati inte är en grej. Nej, det är liksom det är så mycket korrupt. Can't wait till ett kinesiskt holdingbolag äger Ekenäs riddarspel. Ja, hon är imponerande på det här sättet, egenpräktigt. Jag menar så kan jag säga, det finns ju inte en chans. Knappt det finns ju liksom inte en chans att den här människan som Sven Onys ändå är inte vet om att hon är ett svin. Alltså det finns ju inte en chans. Du kan inte göra och vara det Sven Onys är utan att på något sätt vara medveten om vad du håller på med. Du kan inte bara ups. Man ska inte underskatta hur väl hennes ideologiska position Nej, det ska man inte. Alltså, nej, det ska man absolut inte. Det är liksom... Jag vet bara inte. Jag skulle inte kunna umgås med... Fatta att personer... Det finns personer som frivilligt umgås med den här människan. Det finns personer som sitter där varje fredag och käkar middag med henne och hennes man och bara det är så intressant jobb i Ren. Ja, för att knulla svenska folket. För det är det enda hon gör. Det är liksom det enda vi kan vara glada över, det är att den här människan inte har mer makt i form av att sitter högre upp. Hon sitter i Stockholm och nu Fastighetsverket, men vi kan åtminstone vara glada över att du vet hon inte
någon annanstans. Hon är inte Beatrice Ask. Hon är inte Beatrice Ask i än. Jag tror fan inte ens den här skiten kommer gå att välta. Nej. Nej. Börjar bli lite tvek på den här. Hela den här cirkusen, när man ska säga. Det liksom... Jag håller med Shelley. På något sätt så... Det blir inte bättre. Och det är clownnivå. Sverige är en clownbil full med clowner som åker in i en bergväg och börjar brinna. Och så här är det. Det som är sjukt med det här, det är att hon har blivit nekad av folket att fortsätta styra, men så bara ger man henne ett toppjobb. Man bara, ja, det var ju synd att du förlorade svenska folkets val, men vet du vad? Du kan ju styra något annat som inte kräver demokratiska val. Det är mycket bättre. Om du bara gör något annat som inte kräver som inte tillåter att folk har en åsikt om vad du gör. Då blir det nog bra. Ja, jag tänkte inte på det här fikaspekt. Du har såklart rätt. Man kan säga, ingenstans i det här får vi reda på vem fan det är som ger henne det här jobbet. Hur kommer det sig att vi inte vet vem som ger henne jobbet? Vi menar, det är en person jag känner man borde kanske intervjua lite. Ni vet. För jag menar, jag antar att hon inte bara... Ja, men vem på Fastighetsverket har röstat fram att hon ska ha det här jobbet? Eller vem har sagt att hon ska ha det här jobbet? Kan de bara tillsätta någon? Jag har ingen aning om vad fan hon har för position inom Moderaterna. Jag skiter i vilket, faktiskt. Jävla hagga. Hon fick ju den posten efter nu. Gud. Just det, hon var inblandad i det här med. Det är klart hon var inblandad i Nya Karolinska. Är det regeringen som tillsätter fast... Ja, okej. Ja. Nej, men då var det ju klart. Då vet vi. Decimera Stockholm. Få toppjobb. Uffe fixar. Då vet vi också vad planen är för det. I så fall. Det är inte bara så att hon blir någon form av chef, hon blir överdirektör. Det stör mig ju då. Jag menar jag menar hur vad jag har sett i intervjuer med henne innan. Det är inte så att det här är ett charmtroll. Hon är ett svin.
Alltså bara ett svin. Hon kan inte skärma sig till någonting. Att hon har en man är beyond me. En anledning till att jag vet att hon har en man är för att hon har en vigselring på den här bilden. Jag bryr mig inte om jag är en jävla kar heller. Men det är insane. Även manipulativa människor lever ibland vana. Jo. Men jag vet inte hur det är han där. Allt hon har sagt så här. Det är väl jättebra att vården går med vinst. Tjejen det blir bara karoliner i Naturhistoriska riksmuseum om olika folkslag. Folkslag är karolinerna. Svenskarna och karolinerna. Utställning i 52 veckor. NMR går fortsatt kast, men jag tycker inte det är snarare ett tecken på att det finns en viss splittring som gör att nazisterna kan sprida sig ut och verka mindre nazistiska än något. Det skulle jag säga i alla fall. Ja. Men sen hörde jag 2 kollegor okritiskt prata. Ja, precis. There you go. There you go. Jag har hört det också förr, om vi säger. Men vi kan gå tillbaks till nyhetssvep senare. Jag skulle vilja kolla på en video med er. Jag vet inte hur mycket ni vet om amerikansk vit makt. Jag vet en del om det. Ja, jo, men befriade det är en ANCAP som sitter och styr Argentina just nu. Argentina kommer sjunka i havet om man fortsätter. Men det är fine. Det är fine. De valde en ANCAP. De ska få leva ANCAP. Jag stödjer det. Jag tänkte att vi skulle kolla lite historia om modern vit makt och framförallt vit makt i USA. Jag hittade en video förut. Den heter, ska vi se, vi går ner så att ni får se lite. Tror ni ser titeln nu? Lite senare. Det jag har klippt lite. Men det är East Texas Backwoods Downfall of the Solid Wood Soldiers. Så det här kommer handla om USA, Texas och vit makt. Och lite om Aryan Brotherhood. Men vi har liknande strukturer i Sverige där jag försöker säga. Så det är intressant att se hur det fungerar där. Och det här var en väldigt bra video. Den är i och för sig 20 minuter lång, men ni får överleva. Ni kommer lära er ett och annat, tror jag. 11th, 2008. A man named Scott Allen Freeman showed up to a home on County Road 2683 in rural Texas, surrounded by no trespassing signs, security cameras, and sally ports guarding the entryway. Freeman was there for a night of drinking and partying, but he'd been so nervous about coming over that he tried in vain to convince friends to accompany him. But as night gave way to dawn, with no signs of danger, Freeman and his hosts got into 2 separate cars to embark on a trip to the nearby city of Cleveland, Texas. Freeman never made it there. On the morning of October 12th, a passing motorist discovered his bullet-riddled body
lying next to Freeman's pickup truck on a turnout off Farm to Market Road 787. When police arrived, they recognized him instantly. He was known by the nickname Arizona and served as a high-ranking member in the Aryan Brotherhood of Texas, or ABT, a white supremacist gang with a military-like structure that has a strong presence throughout the entire state of Texas, both inside and outside of prison. Freeman had gotten himself caught in a web of political and personal problems. Så kom ihåg att Texas har dels mycket sånt här, men det här förekommer givetvis också mycket i tidigare Ku Klux Klan-områden. De kommer in lite på det. Men det finns mängder av grupper i USA som är nära angränsande till de här grupperna. Precis som vi har i Sverige med vilka som är angränsande till NMR och SD, typ som Frihetsrörelsen och de här grejerna. Du har samma typ av strukturer när det gäller organisationer. Man bara väljer liksom vilken paint du ska ha på dig. Ska det vara röd eller blå gubbe inom samma typ av sfär? Det är typ så det fungerar. And this was the result. By the end of the police investigation, which took years, an ABT general named Steve Stain Cook and a soldier named David Jason Michaels had been arrested and charged with luring Freeman out of his car, gunning him down. Maggie Boogie, jo, jag har hört om Helldivers, så jag vet att det är som Starship Troopers. Jag är medveten om det. And attempting to cover up the crime. Incarcerated leaders of the ABT had used a cell phone smuggled in by a corrupt guard to issue the kill order with cool, calculated efficiency, knowing that their command would be obeyed on pain of death. For the ABT, it was just one of countless brazen violent crimes committed inside and outside of prison, as the gang grew from a small group of state prison inmates seeking protection to a network of 5 factions, collectively known as the Wheel. The ABT has several creeds, but one known as GFBD stands out among them. It means, God forgives, brothers don't. But today's episode isn't merely about the Aryan Brotherhood of Texas, so much as it is about the sheer terror that the gang is able to instill in others. It is enough to drive people to murder their friends without the ABT even having to lift a finger. Today we will be delving into a gang known as the Solid Wood Soldiers. It has been labeled a support group for the ABT, and appears to shadow much of the larger prison gang with its paramilitary structure, its code of conduct, white supremacist philosophy, and even its drug of choice, methamphetamine. The Solid Wood Soldiers, or SWS for short, started in the Texas prison system in the 1990s. Originally, SWS was formed... Jag ska bara säga det, nej, det är inte bara svenska nazister som använder sig av amfetamin som huvuddrog. Det är ganska worldwide, faktiskt. Under the acronym Stupid Woods. Over time, it came to mean separate white state. For those that don't know, the word wood is commonly adopted slang for peckerwood, and a group of active white gangsters in prison is commonly referred to as the woodpile. The SWS uses a ranking system with the president, vice president, council member, major, captain, all the way down to soldier, where people can be promoted or demoted depending on their conduct. Its symbol incorporates a wolf paw with 2 lightning bolt-style letter S's on either side of a W, and the numbers 14 and 10 at the bottom. The 1410 refers to 2 pacts that have been embraced by many white supremacist movements around North America. The 14-word pledge is an oath to, quote, secure the existence of our race and future, end quote, while the 10 words say, quote, unity is the only solution to the white man's revolution, end quote. People can become members through a prospecting phase, but unlike many hardcore prison gangs that have a blood-in, blood-out credence, SWS allows people to be jumped in and jumped out, where they simply have to endure a beating, according to police. On the spectrum of white gangs, some, such as the Aryan Circle, serve mainly to promote a white supremacist philosophy, while others, such as the California-based Aryan Brotherhood, may incorporate racist symbols, but more generally exist as a traditional criminal organization that is willing to ally with gangs of other races to make money. While estimations of the Solid Wood Soldiers' membership have varied greatly,
In this investigation we're about to cover, authorities claimed they had identified more than 100 SWS members and associates operating both inside and outside of prison. And members are still showing up in the news, most recently last January, when an SWS member was arrested for allegedly trafficking meth and allowing his property to be used for storing various stolen automobiles and trailers. Superior race, my dude! In the early 2010s, Superior the gang race! was operating with a very specific purpose in mind: to sell enough methamphetamine that its members could afford to buy a property in order to create a separatist whites-only community somewhere in Texas, which they estimated would cost the grand total of $30,000. At the time, the SWS was being led by a man named Craig Phipps, aka Lone Wolf, who was attempting to give the gang cover for its illegal businesses through sophisticated money laundering schemes to write off illegal funds as donations to a fictitious nonprofit organization. It just so happened that Phipps was incarcerated in federal prison for a conviction of being a felon in possession of firearms. But he had a release date on the horizon. That's an In end. the meantime, there were people on the outside he felt he could trust. Namely, there was Christopher Lee Guidry, an SWS captain who went by the nickname Hollywood, and Tanner Lynn Bork, who used the monikers Two Shoes and Hitman, and who served as a council member. Together, the two were determined to run a meth operation based in Vidor, Texas, a small town near the eastern border where the Ku Klux Klan was known to openly operate during the 1980s and 90s. Du får inte bära vapen även i Texas om du är en felon. Det är därför han fick sitta. Their plan had one major hang-up. Bork and Guidry lacked connections to the type of drug dealers necessary to support such an operation. So the two decided to start making the drug themselves, using so-called shake-and-bake method. Recent restrictions on YouTube prevent us from going into the details of this method, other than to say it's extremely crude and unsanitary, so much so that many meth addicts turn up their noses to it. They continued this way, selling small amounts to whoever would buy it, but not pulling in the type of funds they envisioned. Eventually, Guidry and Bork made a new connection that would change everything. They were introduced to a woman named Vicky Stark-Fitz, an associate of many SWS and ABT members who lived about an hour west of Vidor, and was able to obtain crystal meth that had been manufactured in Mexico from a middleman in Houston. Stark-Fitz was what ABT and SWS members generally referred to as a featherwood, slang for a woman that has earned the trust of the gang, but is not a member. This new connection not only allowed Bork and Guidry to start offering higher quality drugs to their customers, but to traffic in greater amounts. And soon, Vicky Stark-Fitz found herself at the center of a growing meth operation where members of both gangs relied on her heavily. Their group came to include Kenny Don Stanley, an SWS soldier, as well as Steve Claude Gribble, aka Space Ghost, a drug dealer who was one of Stark-Fitz's customers. There was also James Settle, an up-and-coming SWS member known as Lil Bit. Settle had joined the gang in a Texas jail after his own mother, Vivian, turned him into police. Hade mutat micken. Älskar alla deras smeknamn, typ Arizona, Hitman, Hollywood. De kallar tjejer för Featherwoods. Det ett gäng vita killar är Woodpiles. Mutade som en jävla diktator. Ja. Jag är out of concern for her son, desperate to stave off his criminality. But the move badly backfired. In jail, Settle was introduced to more sophisticated criminals and allowed his worse impulses to thrive. And later justified his newfound gang membership by telling Vivian, quote, "Well, Mama, you've got to have some friends in there." On the ABT side of the network were Mickle Milky Cunningham, an ABT member, Michael Taylor Word, an ABT associate, and Joshua Mark Bodine, aka Desperado, a major in the ABT who operated a compound for the gang at 1575 Cheyenne in Vidor.
det, det är ganska kul att en vit maktare kallar sig själv eller blir kallad för desperado. Det var I thought you were a gringo. As a high-ranking member, Bodine had the ability to order others to commit acts of violence, and ABT rules dictate that such orders are to be obeyed without question. Thanks to her connections, Stark Fitz was able to supply the group with not only drugs, but firearms, and relied on them to sell her methamphetamine and collect debts from drug customers. It was a profitable business, but one that required those involved to do a lot of driving around South Texas, and to be on their guard. However, as typically happens with methamphetamine rings, several of the people involved were users themselves, as well as traffickers, and it was just a matter of time before major No problems fucking began. shit. March 11, 2011 changed everything. On that day, Mickle Cunningham's mother, Juanette, ordered meth from Gribble and Settle for herself and Michael Word. The two measured out the drugs, secured one of Stark Fitz's firearms, and met Word at a convenience store before he took them back to Juanette's home on Elliott Street in Vidor. But at the property, an argument arose, and Settle ended up shooting Word with Stark Fitz's pistol. Word survived, but details of the shooting spread quickly around the small town. SWS's leaders quickly realized that they had a major problem on their hands. Not only was Juanette's son an ABT member, but Word was an associate, and subjected to a lot of the same protections as a full-fledged member. SWS badly needed to present some kind of peace offering, and time was running out for all of them. Texans, and especially other white gang members, don't need to be reminded of the ABT's ruthlessness, but there were plenty of reminders around. For one thing, just 2 weeks before Word was shot, Bodine's ABT compound in Vidor had been raided by the Orange County Sheriff and Pinehurst Police over a 2009 kidnapping attempt that had resulted in a shooting. Bodine, a major in the ABT, had ordered a member named John Oliver Manning, aka Fish, to abduct and assault an ABT associate named Matthew Fail. Fish? That is gang name? Fish? Over a drug debt. Manning attempted to carry out the order, but Fales fought back, and Manning had shot him during the struggle. Fales was hospitalized and survived, and 2 years later, the feds decided they had had enough evidence to charge Bodine and Manning with racketeering. Similarly, just 6 months earlier, Stephen Cook and David Michaels had been arrested and charged with murdering Freeman. Over the 2-year investigation, authorities learned that Freeman was on one side of a schism within the ABT. Freeman worked under a leader named Frank E. Roche Jr., aka Poncho, a man known as the General of Generals, who was feuding with a faction led by another general, Jason Lee Hankins, known as Trooper. Cook was loyal to Trooper, and learned that Freeman had been attempting to recruit ABT members from Trooper's faction into Poncho's faction. There were also rumors that Freeman had inappropriate contact with another gang member's underage daughter. After a group of ABT members in prison authorized a hit, Cook and Michaels invited Freeman over to Cook's home in Rye. The following morning, as Freeman drove in one car and Cook, Michaels, and 2 women drove in another, they had convinced Freeman to pull over on the lonely road to let one of the women into his truck, so Cook's truck wouldn't be as crowded. When Freeman exited, Cook shot him in the head, then filled his chest with bullets. By the time Cook and Michaels were arrested, police had not only identified all as the culprits, they'd even fished the murder weapon out of a Texas lake. The murder would pay big dividends for police, as the investigation led to a raid of Cook's home that turned up a 50-gallon drum containing thousands of pages of gang ledgers, notes, pictures, constitutions, and other secrets. But as that case was being prosecuted in early 2011, it served as one more example of what can happen when you tangle with the ABT. SWS's leaders knew full well that in a straight-up conflict with the ABT, all of their lives could be forfeit. So they decided they didn't even want to wait for reprisal. They would handle their supposedly close friend, Settle, themselves. On March 13th, 2011,
Stark Fitz hosted a meeting at her home with Bork, Guidry, and Stanley to discuss how to handle the Settle problem. Bork made it clear that Settle, quote, needed to go. And since Stark Fitz's home was being used as a hub for their criminal activity anyway, they decided they would murder him there. Stanley was to be the triggerman, and Guidry was supposed to assist with the murder as needed. Burke provided Stanley with a .22 caliber revolver equipped with a makeshift silencer. In order to bring Settle to the area, they came up with a credible ruse, telling Settle that they had decided that they were going to murder Gribble over what had happened to Word, and that because he'd screwed up, he needed to help them pull it off. Settle willingly took part in what he believed was a conspiracy to murder Gribble, fully unaware that he was assisting in his own murder. Guidry had stolen a Nissan Maxima from Houston, and the group pulled out its contents, including a manual, registration, and a spare tire, then began lining the inside with plastic bags. At some point on March 14, 2011, Stanley shot Settle in the head, and the group dropped him in the trunk while they debated where to dump his body and dispose of the Maxima. After a couple hours, though, they heard moaning from inside the truck, a horrifying indication that Settle was still barely alive. Guidry handed Stanley the gun and told him to, quote, put him out of his misery. And Stanley obeyed. Around dawn that morning, they took 2 cars to a remote area at the end of a secluded logging trail and used lighter fluid to torch the Maxima and Settle's remains. It would take 9 days before a passerby discovered the Maxima and called police. While that was going on, the 4 sought refuge at an SWS's members' home in Madisonville, Texas, then got hotel rooms in Arlington, where they laid low for several days. Guidry and Stanley were both promoted in rank in the SWS for their roles in the murder. We're going to state the obvious here. The details we just described came from court documents filed by prosecutors, and no one in law enforcement could have ever learned those specific details unless an eyewitness provided them. But throughout the case, the prosecution was extremely careful to not divulge the names of the informants, except in several plea agreements that named Gribble as a, quote, cooperating witness to the drug trafficking crimes. Police solved the murder by using the Maxima. They pulled a VIN plate off of the burnt car and were able to quickly tie Guidry to the Houston vehicle theft. Just 2 days after the Maxima was discovered, Stanley was arrested in Tyler County for being a felon in possession of a .357 pistol and ammunition. 2 days after that, police raided Stark Fitz's home and arrested her and Bork, who attempted to hide behind a vehicle in the driveway. They found several guns, including a pistol that had been hidden in a speaker and a ballistics vest. But most importantly, they also discovered key items that the 4 had apparently forgotten to dispose of: the spare tire, vehicle registration, and insurance documents from the Maxima. At that point, there was little Bork and Stark Fitz could do to explain it away. As the investigation progressed, the U.S. Department of Justice took over and decided it would charge everybody for everything. A dozen SWS members and associates were rounded up on a single indictment, including the 4 people involved in Settle's murder, as well as Craig Phipps, Michael Word, Juanette and Mickle Cunningham, and even people whose alleged gang crimes had been selling as little as a half gram of meth for SWS members. Jesus. None of those charged decided to take their cases to trial. Even Guidry, Bork, and Stanley, who all received life terms after admitting to various roles in the murder. When it came time for Bork to be sentenced, Vivian Settle spoke in court, recounting at the January 6, 2014 hearing that she still felt guilty for turning her son into jail years ago, where he first met members of the SWS. Quote, "The defendant not only took my son, my best friend, but also a part of me," she said. "We could always talk to one another about anything. Once a handsome face, a loyal friend, and a big heart, now sits silently in a box by my bed." At Vicky Stark Fitz hearing, her attorney begged for mercy, stating that she had gone through so many personal tragedies, including watching her own son be killed in front of her in 2002. Then Vicky rose to speak,
and said looking back, she wishes she had stopped things from escalating. Quote, "Every night I lay in bed, I wish I could trade places with Lil Bit. He was my friend. And I pray for his family every night because I know what it feels like to lose a young son like that. And I have great remorse. I really do." The prosecution called it crocodile tears. U.S. District Judge Marcia Crone sentenced her to 31 years, leaving a smidgen of hope for her to be released someday if she can overcome the lower life expectancy that comes from long-term incarceration. As it stands now, Stark Fitz is scheduled to be released in 2039, at age 75. She's tried to get out sooner, even filing compassionate release petitions at the height of the COVID-19 pandemic. But the prosecution has consistently hit back with this counter-argument: that while she may not have played a big role in the murder, she was heavily involved in the cover-up. But perhaps more significantly, in a world where a white supremacist gang was plotting to fund a segregationist colony with meth proceeds, Vicky Stark Fitz held enormous power. As the person with a solid drug connection and access to guns, in many ways, she was the catalyst for all that transpired. Huh. Mycket bra video i alla fall. Väldigt intressant, tycker jag. Hoppas ni också tyckte det. Annars hade jag inte... Jag tror att ni gör det. Annars hade jag inte valt att visa den, jag lovar. Alltid intressant att lära sig om såna här grejer. Framförallt när det inte är själva... Det jag oftast pratar om när det kommer till nassar och såna här grejer. Men det är absolut en del av den världen, om man säger. Det är en våldsam värld. Är det. Eller bra, det var intressant. Ja, jag menar det var intressant. Så det är inte alltid man hittar intressanta videos på YouTube om såna här grejer. Men den här var faktiskt bra och liksom hade bra information att bygga saker på. Jag tänkte faktiskt avsluta streamen för idag. Det är lite kort, bara en timme idag. Men väldigt trött också. Jag tänkte att jag kanske kör en stream imorgon eller så här. Så jag vill tacka er alla för att ni kom hit idag. Vi har pratat om Svenonius bland annat. Jag sparar lite polisgrejer. Vilket är fredagens fredag. Ja, precis. Jag sparar lite polisgrejer och såna här grejer. Till senare, till imorgon eller till nästa vecka. Sant, Volmer. Sant. Det stämmer. Jag har känt till detta länge, som jag är ett fan av dinosaurier. Men ni här i chatten, ni får ha det bra. Så hörs vi nästa gång, helt enkelt. Hej då.